God morgon. Denna något kylslagna novemberdag. Idag är det den 22 november. Och idag har vindarna mojnat av lite. Så vi fick en liten chans att åka upp till sjön här. Göra några släng. Och men som sagt var det bara några plusgrader så det kyler allt om fingrarna ändå. Det ska inte bli så långvarigt idag. Jag provar några olika kombinationer här på spö. Och där har jag ställt upp det som står till höger. Där är en 12-fot CTS DQ 5-6 står det på den, ja. Och jag har provat en 6-7 Versitip, fungerar kanonfint. Den nu har jag hängt på en 7a också en Versitip. Det skiljer bara 20 cm i längd på de två, så kanske något gram i vikten då. Jag tror inte det är någon märkbar skillnad. Och det andra spöet som står där, det är mitt CTS 12-6 Skagit med en Solar Finder 40, en 7-8. Och det brukar vara en riktig höjdare att kasta med. På den 7-8 Finder har jag en 15-fot spetsen nu den gången. Eller ja, det är det jag brukar köra med. Men 12-fotarna har du går jättefint också. På den lilla DQ-an till höger där är som sagt en 12-fots spets. Och det är det jag brukar ha. Jag tycker det stämmer bra för mig. Då får linan lite längre. Jag vill ju som sagt, vad du har sagt förut, jag vill ha linne som harmoniserar med spölängden då. Nu ska jag göra några släng till, sen får jag nog stoppa händerna på handvärman och så får jag ta mig en kopp kaffe. Det var bara en liten grej idag för att jag är ensam här uppe nu, det är inte många gubbar som känner för att svinga spuren sån här då. Och det är klart det är en vardag idag också, så att ja. Men jag fick en liten chans i alla fall, och sjön lägger som en spegel en bit ut här och vindarna är lite längre ut, så att jag får blankvatten här då. Jag tror jag håller det så länge. Ja, tack för idag.